Hej allihopa! Tjava! Hoppas ni... Oj! Jag blev chockad. Hoppas ni är i the Christmas state of mind. Yes. Christmas spirit and all that shit. Du, vad har vi för kod, Sally? Nummer 5 då? Det är... 4 är vi på. Nej! Jo! Nej! Du kan inte mena det! Jag menar det, jag är helt seriös. Jag öppnar dörren. Fan, vilket riktigt garage. Oj, vad stort det blev! Rock on, Håkan, okej! Okay. Vilken haka ändå. Mm, jätte, kan man så här. Okej. Okay. Ge någon komplimang för hakan, kan vi göra det? Ja. Hej Ragnar. Det vill jag jättegärna göra. Vad har du i håret? Vad har du i håret? Svara på lite frågor om rock and roll. Vad har du i håret? Det är bryllkräm. Importerat direkt från staterna, USA alltså. Det är samma märke som The King of Rock and Roll, Elvis Presley använde. Jag har en stålkam också, vill du se? Nej. Nej. Tack. Tack ändå. Tack, bra, Håkan. Håkan, för första gången vill bra. Vill du köra mig till kliniken? Nej, jag vill köra min båge. Och om jag ska köra så ska det vara den mest välpolerade bågen på vår gata. Vill du köra mig till kliniken? Vänta, jag fattar fan, inte. Hej då, rock on. Hej då, och rock on. Morsning, fyrvägskorsning. Alltså vilken tunt! Vad gör du? Jag vill lyssna på... Ta hans vax! Vax? Nej, tryck på vaxet medan han... Där! Ta det! Jag kan inte bara... Men sluta hos jävla... Oh my god, Håkan, du gör mig så besviken! Jag vill köra den, men det får jag inte. Jag når inte. Du suger. Ölburkar. Jag når inte. Du suger. Jag når inte. Oh my Vad god. Vad når du? Locket här. Den kan vara bra att ha. Det kan den verkligen inte, men... Jag når inte. Okej. Okay. Du är alltså en lill bitch som inte vill göra något. Som tydligen har någon typ av alkoholproblem. Men det var bara locket, det var ingenting i det. För om du, annars kanske du kan gå och polera bilen så du lockar honom. Snusdosa. Nej, det är väl polera... Eller vax liksom, eller? Snusdosa. Står det där? Ja, det står där. Nu, jag kommer gå hem till honom nu. Kan ju vara upplåst. Eller låst. Oh my god. Men inte där, jag mår illa av det. Va? Ja, det såg ut sådär, va? Jag kan inte köra bil. Men försök trycka på, vet du, vaxet. Eller, nej, det var snus. Varför tänker jag att det är vax? De passar inte ihop. Ja, men vet. Var det din plan, att vi ska hälla snus på bilen? Ja. Stäng den där. Jag vill inte stänga den. Det får brevbära. Fan, vilken liten bitch du är, Håkan! Åh, oh, shit! Vad har du för principer? Du har ju inget så här konsekvent beteende. Ja, verkligen inte. Va? Men vi går in och ger Sune lite snus. Tack för hjälpen då, nu vet jag. Ja. Jag måste rädda mamma nu. Vi hörs. Vi ses. Okay, vi måste få Ragnar till att göra det vi vill att han ska göra. Alltså köra oss till kliniken. Hur fan? Det som gör mig mest ledsen är att tänka att åka till kliniken är nog liksom julaftonstunden. Mm. Ah! Sjung vidare på det här. It's one for the money. Two for the show, three to get ready now. Go cat go, but don't you step on my blue suede shoes. You can do anything. Men det räcker! Vem är det, William? Men hjälp mig någon! Hjälp oss! Hej då och rock on! Morsning, fyrvägskorsning. Men håll din käft bara, okej? Okay? Jag pallar inte med dig. Du är så här nära på att få en jävla... smäll alltså på din jävla bryllkrämsdrypande jävla rockabillyfrilla. Vet ni vad? Det här är det här avsnittet. Fuck this shit, fan! Det är ju skittråkigt det här. Det helt värdelöst. Nu, jag var i julstämning tidigare. Nu är jag fan inte i julstämning längre. Det är så... Sanne, du får avsluta det. Okej. Okay. Fucking. Hej då. Ha en bra jul ändå, va?